Vi samlas till helgmålsbön vid den delen av Dalälven som tar en liten avkrok och inte åker i huvudfåran här vid Bodaån. Imorgon är det 19:e söndagen efter trefaldighet och då är temat trons kraft. Vi kommer att fira gudstjänst i församlingen i Marma kyrka klockan 11. Och då är älvkören med och sjunger. Sen på eftermiddagen så är vi inbjudna till kontraktsgudstjänst i Börstides kyrka. Kontraktet täcker då in alla de svenskkyrkliga församlingarna i Älvkarleby, Tierp och Östhammars kommuner kan man säga. Och vill man veta mer om det här eller är nyfiken på att följa med så gå in och läs på församlingens hemsida. Jag läser morgondagens evangelietext som är hämtad ur Johannes evangeliet. Där Jesus kom gående fick han se en man som hade varit blind från födelsen. Lärjungarna frågade honom: "Rabbi, vem har syndat, han själv eller hans föräldrar eftersom han föddes blind?" Jesus svarade: "Varken han eller hans föräldrar har syndat, men Guds gärningar skulle uppenbaras på honom. Medan dagen varar måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. Så länge jag är i världen är jag världens ljus." Sen spottade han på marken, gjorde en deg med spottet och strök degen på mannens ögon och sa: "Gå och tvätta dig i Siloadammen." Siloa betyder utsänd. Mannen gick dit och tvättade sig och kom tillbaka seende. För andra gången kallade fariseerna till sig mannen som hade varit blind och sa till honom: "Ge Gud äran. Vi vet att den här mannen är en syndare." Han svarade: "Om han är en syndare vet jag inte, men det vet jag, att jag som var blind nu kan se." De frågade honom: "Vad gjorde han med dig? Hur öppnade han dina ögon?" Han svarade: "Det har jag redan sagt er, men ni vill inte lyssna. Varför vill ni höra det igen? Kanske ni också tänker bli hans lärjungar." Då snäste de av honom och sa: "Du är hans lärjunge, men vi är Moses lärjungar. Vi vet att Gud har talat till Mose, men varifrån den här mannen kommer, det vet vi inte." Han svarade: "Ja, det är det märkliga, att ni inte vet varifrån han kommer och ändå har han öppnat mina ögon. Vi vet att Gud inte lyssnar till syndare, men om någon fruktar Gud och gör hans vilja, då lyssnar han till honom. Aldrig förr har man hört att någon har öppnat ögonen på en som var född blind. Om den här mannen inte vore sänd av Gud, hade han inte kunnat göra någonting." Då sa de till honom: "Du föddes syndig allt igenom och du ska undervisa oss." Och de körde ut honom. Jesus fick höra att de hade kört ut honom, och när han träffade honom frågade han: "Tror du på människosonen?" Han svarade: "Vem är han, herre? Jag vill tro på honom." Jesus sa: "Du har sett honom. Det är han som talar med dig." Då sa han: "Jag tror, herre," och föll ner för honom. Och Jesus sa: "Till en dom har jag kommit hit till världen, för att de som inte ser ska se, och de som ser ska bli blinda." Vi ber. Gud, du som förökar de maktlösa styrka, hjälp oss att i tro hålla fast vid Jesus Kristus så att vi får del i den kraft som fullkomnas i svaghet. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen.
Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.